att i ett lag slita så hårt, gå igenom motgångar, medgångar tillsammans och till slut känna att man gjorde allt man kunde och det betalade sig att man vann. Det, för mig har den drivkraften ändrats under de sista åren, att från att individuellt vilja få möjligheten att jobba i så bra omgivningar som möjligt, i så bra föreningar som möjligt, till att det går ut på att vinna med de medel och de du har att tillgå. Det handlar i grund och botten bara om att göra ett så bra jobb som möjligt för att laget ska vinna. Det är definitivt det enda som driver mig nu. Det finns ju inte så mycket i köket idag, så det blir ju ägg och havregryn till frukost. Väldigt färgrik mat blir det idag. Har mamma lärt mig att diska direkt, annars blir det ett berg av risk. Klassiskt. För den här resan, exakt hur mycket... Kolla här, privata månresenärer. Den totala kostnaden ska landa ungefär på 1,2 miljarder per person. Hade jag inte spelat hockey så vet jag inte om jag hade varit så lika noga med maten. För det är ju en rätt så vital del av ishockeyn att man hela tiden är förberedd. Och maten är ju ens bränsle och därför är det oerhört viktigt att vara noga med det. Jag är ju liksom bilföraren i laget. Alla åker med mig. Speciellt nu när vi ska på resor. Det som är bra med bil är ju förvaring. Number one, painful watching the game, guys. Seeing so many good players, seeing such a good team, playing with a kind of frustration, not being ready to do the work, wanting to do it, getting frustrated when it's not working, but just trying to find where we are. I'm gonna follow this up, guys, with some video. And it's not beautiful, okay? But I want to make sure that we are on the same page here, okay? The competitive part of it. And this was pretty much the game we played here. We gave ourselves some chances to get pucks in the offensive zone.
they came in, picked it away from us, skated away from it, and we had a D that we even can't see in the picture here, where they have been all guys beneath top circle, and our gap is, I don't see us in the picture, so it's not that strong, hey. I know it's different situations here, but it comes down to focus. We don't give up 3-on-2 situations from a simple regroup where they can play a DD straight up and then they hit us with a 3-on-2. Like, that's competitive, how we come from the bench, how we pick up players, how we are ready to back check and work hard. And it leads to pretty much, okay, fuck it. That's fun. Instead of, okay, there are 5 guys standing still, let's play it back to the D, pick up new speed, attack them. Hockey's fun. If we don't have the focus from the start, that's where we end up being frustrated, doing things that we normally don't do. And when we start to do things that we normally don't do, guys around you starting to get frustrated. And all of a sudden something that's fucking fun is fucking painful. Focus, guys. Focus. I know puck can bounce, but not like this. Not losing 3 guys like this. Jealousy makes you nasty. In your face. In your face. Jealousy makes you nasty. In your face. In your face. Don't let me fuss up. Oi! Det är ju just nu ett otroligt stort fokus på individuell utveckling, och det, mycket av det jobbet är ju såklart i, på träningsdagarna som man jobbar med det. När ni kommer hem då? Mm. Jörgen eller du eller Freddan, ni kan väl dra iväg ett sms när ni vill ha träningstid. Tänk. Ni är hemma typ 3:45. 8:30. Rockstar-liv. 10 brukar vi köra, men det kan bli lite tidigt. Ja. Alltså. När vi siktar på 11 så ändå följer med lunch i vettig tid. Ja, men då sätter vi 11. Kan vi inte köra, alltså vi körde 4,5 senast. Jag kan tycka det är mysigt ibland att och kul med att åka buss. Man kommer väldigt nära sina lagkamrater och man sitter 5-6 timmar på en buss och man gör ju allt tillsammans. Liksom. Det har sin charm och ibland kan det vara jobbigt också. Alltså resandet är ju en stor del, att vara bort mycket från ditt hem är en stor del av det vi gör. Livet som professionell idrottare egentligen överlag så handlar det om att hantera den delen och se det som en livsstil mer än att nu var vi borta 2 dagar med jobbet, så då skulle man egentligen ha 2-3 kompdagar. Alltså det är inte så det fungerar. Men det är också ett val man gör och som man inte ska gnälla så mycket över.
För det är ingen som tvingar oss att göra det här. Vi gör det här för att vi verkligen vill det, och då är det en del av dealen. Det är ju något gjort som tar med sig kaka direkt när det är kameror inblandat. Vad sa du? Bara är det den som vi vill ha där framme. Den nyttiga. Vill du ha lite bär eller? Guys talk? No. No? Just enough. Probably more than you two. Yeah. We just have the headphones and we watch TV shows, keeping our own worlds. Warning. Red is rolling top. Lights out at 8:30. Pillow over my face. So you're not coming eating. You're not coming eating. That profile, you know how you had that funny profile? Where you were like your worst attribute and you were like lazy. Yeah. I put gas. I mean, so everyone's gonna know now. This is my crib. My lover's got humor. She's the giggler. Going on the road is always tough. More so now for me with my family and my little boy. It's tough to be away from them, but at the same time, it's part of the business. What'd you leave on the bus this time? Chargers. It's nice to spend quality time with the team, but you miss your family. It's hard, but at the end of the day, it's what we do. Command me to be with. Amen. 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 Take me to church. I worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God. Let me give you my life. Har du tandkräm då? Ligger i necessär. Vilken necessär? Det är inte din, min där inne. Ja, men du hade ju ingen där. Ja, hade jag inte det? Nej. Kolla igen riktigt noga. Jag får liksom inte ut någonting. Var är min necessär? Den är på ryggen. Ja, det är den. Alltså, häng upp kläder, jag är aldrig. Nej, jag är rätt nöjd när man ser sig för att jag har ett grej. Det är ändå kväll liksom. Slickar du sen eller? Godnatt. Ser du någonting där? I wanna run away.
Filip Forsberg mål igen. Standard. Kolla här har vi tiden. 11.15 buss, 12.30 lunch, 16.15 möte. Sen kör vi. Just den här gången så hade vi ingen morgonvärmning. Eller vi hade men ganska sent, så det var inte så många som åkte upp på den. Det är ganska fint. Man försöker gå upp i tiden då och få i sig frukost i vettig tid. Skulle du kunna bo i en sån här stad? Ja. Tror du? Lite. Jag tror fan det är jobbigt. Ja, det är fantastiskt. Jag kommer köra lite klipp som jag hade på den här genomgången här nere sist också. Från hemmatchen mot dem, för det detaljerna i spelet är densamma. 14 stolar. Ska det gå? Men det kommer ihåg förra gången jag höll på en timme innan jag hade en kille som hjälpte mig och stod, och till slut stod jag och när jag fick hålla datorn här i en sladd från den. Idag kom jag in och tänkte, undra vad den där lådan är för något. Där var den. Nu har jag gjort såna jävla att jag dubblat dubbla skärmen. Hur får jag bort det? Det är kontrollpanelen, va? Do we have to work that hard? Yes, we do, guys. All success builds on that. You start with the small things and you do the hard work for each other. Team-wise, we have Fröberg playing center forward with Kiso and Paolo. We have Henner center forward with Tambu and Leno here. We have Pontus back on the right wing with Joe and Reds. 60s from the start. Hard to see for everybody here, but power play lines, power play one, the same that we worked for a long time there. Power play two with Leno, Fröberg, Brody, Marty, and Tambu. You really have to sit down before a game here and really talk through a couple of details there. And again, both power plays are four forwards, so the responsibility of somebody having control of the time there, so we get a D in when it's just a couple of seconds left, or just when they get 5-on-5, so don't get caught playing defense in our own end. We've just won the on the ice. We have a great work. Enjoy it, have fun, and work hard together. Yes? Okay, boys, let's go. I'm not afraid. Yeah. It's been a ride. Everybody, I guess I had to go to that place to get to this one. Now, some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. I'll get you there. You can try and read my lyrics off of this paper before I lay them, but you won't take this thing out these words before I say them. Cause ain't no way I'ma let you stop me from causing mayhem. When I say I'ma do something, I do it. I don't give a damn what you think. I'm doing this for me, so fuck the world, feed it beans. It's gassed up, if it thinks it's stopping me, I'ma be what I set out to be. Without a doubt, undoubtedly. And all those who look down on me, I'm tearing down your balcony. No way fans are bust, don't try to ask him why or how can he. From infinite down to that last relapse album, he's still shitting. Whether he's on salary, paid hourly, until he bows out or he shits his bowels out of him. Whichever comes first, for better or worse, he's married to the game, like a fuck you for Christmas. His gift is a curse. Forget the earth, he's got the urge to pull his dick from the dirt and fuck the whole universe. I'm not afraid to take a stand, take a stand. Alla matcher upplevs ju olika. Ibland kan man känna, fan, idag känner jag mig trött liksom. Idag känner jag mig pigg. Det kan vara värmningar när man bokar och pumpar överstyr liksom runt. Man känner, fan, idag blir jag inte trött. Shit, vad skönt. There's a lot of emotion. There's nerves. But then once you step on the ice, for me, everything kind of goes quiet. Going back to that now. All I'm trying to say is get back.
brukar tänka att, liksom, att varje byte är det sista du gör. Liksom, att det är så jag brukar intala mig själv. Att det är alltid här och nu. Ska vi släppa iväg det här den 48:e omgången, alltså Växjö till vänster i bild mot hemmalaget Djurgården i de blågulröda till höger. Båda lagen i jakt på 3 poäng, varsin ände någonstans av tabellen. Mikael Allén då, djup upp fram i banan, plockar upp när själv kan bli någonting av det här, faktiskt Allén spelar och det kommer 1-0! Högström som kliver fram. Everberg jagar Hultström. Som håller undan. Brodeck ansluter också. Då kommer matchens första utvisning. Och det kommer vara en Växjö-spelare som åker ut 2 minuter. Nämligen Dennis Everberg. I offensiv zon. Ett platsbyte. Djurgården heta i matchupptakten, tar sig in i farlig del men avväpnas ändå. Vinst tillbaka för Djurgården. Och då har vi en avvaktande utvisning och 6-5-spel för Emma-laget. Vöjdemo. Emil Johansson plockar ner. Långt till vänster finns Bergfors, men då kommer signal och ytterligare en Växjö-utvisning som inte riktigt hänger med. De första 9 minuterna på Hovet och drar på sig den andra utvisningen. Och även den här gången är det Dennis Everberg som åker ut 2 minuter. Man sätter ju laget i en situation att de får backa upp en. Och det är väl också någonting med skärmen och hockey. Man vinner och förlorar som ett lag och man klarar upp- och nedgångar som ett lag också. Här kommer läget kanske! Ja, då är det så när Palola från Tuomas Kiskinen. Det är en möjlighet från tomma intet. Och då är det sylvassaste de har. Ja, men alltså, vad fan är det? Säger inte rätt eller fel. Om du säger var så måste du ändå titta på ett puck. Du kan inte bara köra blind. Ja, men han har ju alltså backen. Det är ju solklart icing. Backen kommer upp och står upp på mig. Då är det ju... Det sista är det icing då. Det är solklart icing. Men han står ju upp på mig. Du kör rakt på honom också. Du kan ju... Ja, för att pucken ska ju komma hit. Det är ju inte dumma. Vi kan inte skita i det. Nej, jag skiter ju inte i det, men jag spelar det så som jag sa. Fattar du vad jag menar? Ja, jag säger inte att du gör fel bara det här gången. Jag säger att det är alla ytterforwards. Backen får jävla mycket press. Vi måste se vad som händer. Sen har jag bestämt det. Förklara det bara för min situation. Nej, jag sa ju det. Fan. Ja, men... Namnen Joakim lägger ner och då har vi en... Målmässigt jämn första period som dansar in på 1-1 efter 20 minuter. Skotten 15-7 till hemmalaget. Och Arvid Lundberg då i Växjö. Vad säger du om era första period? Hur var den? Ja, det är ju riktigt pissig första period faktiskt. Varför då? Alltså, vad är det ni gör mindre bra? Vi gör väl det mesta mindre bra skulle jag säga. De kom ut och käkade fast oss varje gång. Liksom, de följer över oss, de äter upp oss. Vi måste ju vilja det. Det är fan bara att visa att vi ska in och köra. Det är jäkligt bra att ha 1-1 efter en period som såg ut så. Det säger lite om oss som lag, att vi kan överleva den. Gå ut och försöka ändra spelbilden lite för att få den att passa oss bättre. Samlat Växjö i mittzonen. Vi täppar till den där Djurgården och hittar en väg framför en styrning. Lundberg släpper för Bejlen. Aj! Jag kände direkt att smärtan kom över. Liksom. Det byggs bara på. Ja, det kändes verkligen varför. Varför blev det så här? Var det meningen? Fan, så kändes det. Stanna i mitten. Men gå du med så Men jag sticker i... Lägg ut i mitten så kan det vara att jag drar ut mot kanten och sen skär inåt.
så boom, vänder ut mot Sarr. Jag stannar mitt och skickar långt ut på dig. Nu direkt. Och boom, vänder ut mot Sarr och så skickar han. Polisen börjar i egen zon då, där Linus Johansson skrivnar in till teckning. Djurgårdens målskytt i matchen vinner också loss den upp till Marcus Högström. Ja, avslutar. Allén trampar fart, men det är Najsing markör på den där. Tiden rinner ifrån Djurgården i det här anfallet. Riddervall får inte väg åt avslut, utan vi går till ett straffavgörande för att skilja Djurgården och Växjö åt. You've battled for 65 minutes and then the shootout comes. I don't personally enjoy watching. I always bury my head between my knees and pray to the gods that we can get a goal or get a stop. Jag vet inte om jag gillar det, men jag känner att jag blir bättre utav det när allting kommer till, när allting sätts på sin spets, att man har kniven mot strupen och man känner pressen, så jag tror jag själv växer som människa. En bonuspoäng på linan. Den går till Djurgården! Det följer bara match. Det är bedrövligt. Men först är man ganska arg. Och sen så vet man att man fort behöver samla sig för att ge någon form av snabb analys. Både via media till våra supportrar och hockeyintresserade och till laget. It's hard, but at the same time you really just have to, after the evaluation, you have to move on and think about the next day, the next practice, what you can do to try and make yourself better and make the team better. Det är bara när vi förlorar som jag säger några ord. Och det blir direkt efter match alldeles för känslostyrd. Medan man går till presskonferensen så har man fått några minuter att fundera igenom. Och är det något specifikt man vill rikta uppmärksamheten på, så funderar man på hur man ska lägga fram det. Förlorar så blir allting mycket jobbigare, och man kommer hem sent på natten och vet att det är träning dagen efter. Man får lite sömn. It sucks, but I think if you asked around man to man, we wouldn't trade it for anything. Man är slutkörd också.